3, 2, 1. Kör! Start 40, vänster 4, till vänster 4 över kran 40. Höger 3 plus 40. Och höger 3 igen, vänster 1 i vägskärstubbe inne 80. Vänster 1 är upp i vägskärstubbe inne 80. Bra, kom med farten här. Ta vi höjd in i tvåan här. Vänster 2 extra lång, öppnar den nyper 3. Och så är det vid trean borta, 60. Bra Lukas, snyggt. Varning lyft 80. Vänster 3 halv lång, nyper 2 då. Ta höjd här nu då. Ja. Bra, försiktig tvåan här. Kom med farten ut. Bra. Vänster 4 över krön. Höger 3 plus 40. Höger 3 30. Vänster 5 över krön. Sten höger 40. Vänster 3. Vänster 3 här. Jag går vänster 4 över lite krön. Sten inner. Höger 3 nyper 2. Räcker ytter inner 40. Vänster 5 över lyft. Nyper 4 minus. I höger 3 sten inner. Vänster 2 plus sten inner. Krön 60. Vänster 3 minus, till höger 3 över krön, sten inner 60. Bra. Höger 3 över lyft 60. Höger 3 minus i vägskäl, asfalt, varning stort, lyft 60. Stort lyft 60 här. Höger 2 lång, ner på minus. Ner på minus här. Bra. Kom med drivet. Bra. Höger 3 plus över krön 30, uppe vänster 1 i vägskäl 50. Med farten ut här nu. Bra. Vänster 2 plus 30, lyft. Ta höjd, höger 2 minus i vägskäl. Ta höjd här, höger 2 minus i vägskäl 60. Ah, det går. Vänster 5, 60. Höger 2 minus, sten inre och ytter 80. Höger 3 minus, vänster 4 minus över lite krönsten inner 80. Ta höjd, höger 3 plus över lite krönsten inner 60. Vänster 4 över krön, vänster 3 öppnar över lyft. Höger 3 öppnar över långt krön 60, fullt. Mål 40, höger 3 40. Bra,